Ja, vad trevligt det var att få spela några svenska örhängen. Det här är en serie faktiskt på lite tidigare program. Spelat lite franska populärmusik och spelat lite American Evergreens, sådana som aldrig dör. Och ska försöka hitta några svenska låtar som är lite mysiga sådär. Ska vi börja med någonting som jag adopterat men som egentligen är en åländsk visa. Vem kan segla för utan vind? Och sen har vi Värmlandsvisan. Om Värmlandsvisan finns mycket att säga, för alla tror att det är Anders Fryxell. Men det visar sig att tidigare hette den Risingevisan. Och innan dess, när den förekom i Finspångtrakten, införd av vallonerna, så fanns den som en frihetsvisa i Nederländerna. Och dessförinnan där nere så fanns den hos andra grupper som sjöng den här och hade folkvisekaraktär. Så den färdades långa, långa vägar, kom i vallonerna så småningom till Sverige och så småningom upp till Värmland via Finspång. Och sannolikt Louis de Geer och hans olika hantverkare som införde modern smide och sådant i Sverige. Så, vem kan segla för utan vind, åländsk folkvisa och Värmlandsvisan med kanske lite utvidgningar. Och Värmlandsvisan är ju spännande på det sättet att den kom också att bli tema i Moldau som så småningom blev tema i Israels nationalsång. Så den har färdats väldigt långt över världen. Där ser man musikens ofattbara förmåga att kommunicera och fastna hos människor alltså. Thank you.
lite lek runt Värmlandsvisan och vem kan segla förutan vind. Det för oss rakt in i Trouble. Olle Adolfssons underbara låt som visar två killar som hittar varandra sen de har putsat tjejen som de slogs om lite grann åt sidan. Herregud, det gäller att prioritera i livet. Kvinnosyn som inte är helt modern kanske, men jag vill minnas att visan skrevs för sådär 45 år sedan, och så det är väl preskriberat vid den här tiden. Jag tycker mycket om svensk folkton, så jag skrev själv för några år sedan en liten låt som heter Dalekalia, och den tänkte jag ta nu på en gång. Den försöker inkorporera svensk folkmusik. Det här lite vemodiga, lite sorgsna men ändå lite glada. Dalekalia. Det latiniserade namnet på Dalarna, vårt frihetstörstande landskap. Svenska folkvisetoner, den här härliga mollstämningen
när myggen viks som värst och solen går ner bakom Karlssons dass. Hur var det tonen? Texten var på den här låten. Sakta vi går genom stan är ju inte alls en svensk låt. Det är Walking My Baby Back Home. Men jag tycker det var en väldigt fin version som... det var väl Månkan som sjöng in den här, Monica Zetterlund. Och Beppe Wolgers skrev ju text då till den härliga 1930-talslåten av Fred Turk faktiskt. Walking My Baby Back Home. Ska vi se om jag kommer ihåg den. Back Home. Helt improviserat av stundens underbara blåa himmel. Det ser inte ni, men det ser jag. Och lite sol på skyskrapen här i Täby by the Sea. Ja, ska vi våga oss på en liten sånglåt också, som jag tycker är så underbart kul, innan vi spelar underbart i kort. Det är Paddan och grodan av Sven Arefelt. First you have to blow your little nose. Little baby back blue. Vilken tonart går den i? Måste jag tänka efter. Det bodde i ett dike. Man har väl aldrig sett dess like. Tvenne åldringar som föds på samma gång. Det ena var en padda och han fick alltid vara dadda. Åt den andra som i huvudet var trång. Det andra var en groda med ett par för långa ben. Som fylld av livets goda, hoppat färdigt för länge sen. Han jämt lät truten glappa, som hade hans öron, de vart slappa av att höra grodans
skrytprat dagen lång. Du skulle varit med 23, sa grodan. Då var jag världsmästare, sa grodan. Sen så satt han sig ner och väntade på att få beröm, sa paddan. Och tänk så jag simmade, sa grodan. Så flickorna svimmade, sa grodan. Sen så satt han sig ner och väntade på att få beröm, sa paddan. Och aldrig förr har de haft en sån charmör. Och sa grodan, jag kan väl ej för att till lycka och framgång är jag född. Till att komma se och segra är jag nöd. Vad är väl du mot mig, sa grodan? Du borde nog gömma dig, sa grodan. Sen så satt han sig ner och väntade på att få beröm, sa paddan. Men vid ett nära dike sågs en ångvält ånga fram. Den vägde nog dess like minst ett par miljoner gram. Och grodan, arma snille, som inget annat ville än på paddan imponera, såg sin chans. Se på när jag gör ett hopp, sa grodan. Med spänstig och trimmad kropp, sa grodan. Sen så satt han sig ner och väntade på att få beröm, sa paddan. Och sen så tog han sitt hopp och hej och hå. Och han tänkte över ångvälten och nå. Därför lämnade han paddan med ett skratt. Och snart så låg han tyst och stilla platt. Men han som kört ångvälten på grodan, han tyckte så rysligt sin mot grodan. Sen så satt han som kört ångvälten alltså sig ner och väntade på att få beröm, sa paddan. Av den kära sången kan man lära sig att inte förhäva sig, för då kan man bli en platityd som vår kära skrytsamma groda. Avsluta med lite blues istället för sorgemarsch. Nu får man flytta gaspedalen här. Ska vi avsluta det här med vad jag tycker är den underbaraste musiken som har skrivits av en populär gosse i det här landet, nämligen Underbart är kort, Povel Ramels fantastiska ballad. Thank you.
Underbart är i sanning kort. Tack för idag och på gensyn. Music is the language of love, sa Purcell på 1600-talet. Hur rätt är inte det? Musik är kärlekens språk. Tack!